Sen har vi Lovisa-gruvan. Och den satt jag också en tvåa på förra gången och den har jag också höjt till en trea. Orsaken till det är att vi ser att vi fick den här lågpunkten som sen har följts av att den här pivottoppen har tagits ut och en ny högre lågpunkt. Och det är ju då ett utseende som kan tyda på att vi håller på att mejsla ut någon form av lågpunkt. Så jag har höjt den till en trea med ett litet minustecken efter. Skulle ju vilja se att det här mönstret fortsätter och tar ut, håller sig kvar ovanför de här nivåerna. Men det är i alla fall ett tecken på att kanske en bottenformation är på väg att mejslas ut så här, vi får se. Det var Lovisa-gruvan.